Hej! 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 Jag vet aldrig hur jag ska bete mig när de gör sådär. Jag är nyvaken! Ja. Så jag kan vara lite weird. Men du sprang in och fixade håret här i alla fall för vår skull. Det var ju snällt. Yes. Hej och välkomna till Halloj kylskåpet. Mitt namn är Sofia Dalén och i denna tredje säsong av Sveriges näst bästa YouTube-serie har jag handplockat 5 otroliga personer som jag vill lära känna lite bättre med kylskåpet som utgångspunkt. Kylskåpet, hemmets hjärta. Jag är både glad och stolt över att det nu blivit min tur att säga halloj kylskåpet. Jag är hemma i en nyrenoverad lägenhet i Stockholm i Sverige hos Filip Dickman. Hej. Men varför har du inte mer grejer? Blir inte du stressad av att det är så här rent här? Det brukar inte vara så rent. Du kan ju skära upp en människa här, tänkte jag säga. Men det ska man ju verkligen inte göra. Min agent hade skrivit i mitt schema att städa din lägenhet. Här har kylskåpet kommer, så jag fick panik. Så du har verkligen städat. Men obduktions... På ett bra sätt såklart. Obduktionskänsla. Är det här sådana här som surrar? Ja, men den är sönder redan, så testa den. Testa den in här i vasken. Oj. Då vet man att man är rik. Vi ska kolla i ditt kylskåp idag. Jag gissar bara att det här är kylskåpet. Det här kanske är kylskåpet. Det är din rustna frys. Jag kör då. Kör. Får jag tillägga en grej? Lyssna, mitt kylskåp är inte till för att huvudsakligen förbereda lunch eller middag. Nej. Okej? Okay? Lite annat. Jag är inte hemma lunch och middag nu för tiden. Nej. Jag är borta. Typ av vissa arbetsgivare får du mat på plats. Av dina arbetsgivare. Let's Uppdrags- dance. TV4. Nej, men. Det är mer frukost. Frukostdryck. Frukostdryck. Älskar juice. Juice är jätteviktigt. Kommer jag hem till dig och du inte har juice? Vi är inte vänner. För det första. Oj, den här piper. Oj. Bob Hallonsaft, min broder. Sen jag var ett litet barn, jag minns reklamen. Det var massa grönsaker de mixade. Bästa, jag har aldrig smakat en bättre saft i mitt liv. Den här är viktig. Ja. Jag respekterar dig om du har saft. Det säger verkligen inte emot, alltså verkligen så här, typ lugna dig. Frukostmacka! Du har gått från student och fått hushålla lite med, typ köpa billigaste toastbrödet, säkert sån här billig juice, till att kunna köpa vad du vill. Kan du beskriva den känslan? Mm. 5 års möda. Hade äntligen resulterat i vad jag kallar för hem. Tidigare än så levde jag i en ynka resväska och far från land till land. For. Jag kommer från en familj där man inte har sånt här clutter, sån här burkar och sånt. Så det är lyxigt. Nej, jag har inte heller jag har aldrig haft burkar i kylskåp. Det är därför jag baxat nu. Jag gillar också energidryck. Jag dricker inte kaffe, gör du det? Nej. Jag har en kaffemaskin. För gäster. Mm, då vet man att man också har lyckats. En dag ska jag också ta mig dit. En svensk klassiker. Älskar. Det här är det bästa kvällssnackset som finns. Du vaknar 3 på natten. Du vill inte äta, men du vill äta, men du vill inte äta, men vadå? Du vill äta. Du går upp och äter mitt i natten. Jag kan äta en hel lunch mitt i natten. By the way, alltså den luktar illa. Var kommer jag ut ur kylskåpet? Jag vet. Jag också. Det luktar jätteweird från början. Yes. Du vaknar 3 på natten, okej? Okay? Jag är du där. Vill äta, men du vill inte äta, men du vill äta, men du vill inte äta. Ta. Ta, håll. Du vill äta, men du vill inte äta, men du vill äta, men du vill inte äta. Skål. Hela? Mm. Jag vill äta, men jag vill inte äta, men jag vill äta, men jag vill äta. Mm. Jag vill inte äta mer! Jag förstår att du är på en annan nivå. Sluta. Men hur steker du dem? Vilken stekyta vill du ha? Jag gillar en 75%are. För det första, mycket smör. De som mikrar, de kan gå hem. Du stänger av nu. Men de har dött. Inte för att bli mikrade man än. Jag vill se att de har levt. Så när jag säger 75%are, så någonstans gör det inte något med en chum som är svart. Du måste nästan göra så här. Mikroskop. Och så kan du se något liten svart streck. Jaha, men gud, lite mesigt typ. Ja, men det är okej. Vet du vad? Jag uppskattar konsistens. Jag också.
Vi jobbar med mjukt på insidan, lite crispy på utsidan. Säg till dem. Nej men verkligen. Säg till dem. Nej men verkligen. Säg till dem. Nej men verkligen. Annan grej jag gillar att göra. Rostad macka, ketchup på. Det är då jag mikrar mina köttbullar. Mikra tre köttbullar utom, lägg över. Nej. Steker du köttbullar, rödbetssallad. Nej. Va? Jag vill bara äta sån och sån. Och snabbmakaroner med smör och sked. Ja. En sked också. Det stämmer. Men vet vi också gillar? Va? Det är salt och peppar på, så här lite fancy typ. Du är kulturellt berikad. Ja, oh, verkligen. Alltså typ, wow. Inga pengar på kontot, men mycket kultur. Talk your talk, mannen. Thank snacka. You. Snacka ditt snack. Men på julbordet tycker jag, då är köttbullar när det ändå är det viktiga. Jag gillar inte det kalla på julbordet. Nej. Typ de vuxna tar så här. Jag gillar det kalla, så tar de olika fiskar. Nej, kallrakt skinka, men gott tyst. Ja, faktiskt. Jag vill ha det varma. Köttbullar, prinskorv. Potatis. Ja, men inte Jansson. Nej. Ibland. Ja, men svensk ändå, det är helt okej. Okay. Du är så svensk just nu. Du tysta, du glädjerika sköna. Du glädjerika sköna. Jag tycker inte köttbullar luktar hur det smakar. Vad jag tycker när den har fått lufta sig lite, det finns ju något pruttigt över dem. Det är en underton av en god prutt. Ja. Det är en prutt. En god prutt. Det är därför jag inte äcklas. Nej, men objektivt sett är men det man känner, det luktar prutt. Jag fattar, men det är ändå mysigt. Du vet, trygghet. Det är en trygg, tack. Ah. För evolutionärt har jag för mig att andra fisar och grejer ska typ vara avskräckande. Det är därför din egen fis inte luktar illa. Och du kan kyckla dig själv. Jag vill ta reda på varför det luktar så här. Snälla gör! Ska jag göra det? Snälla gör! Och sen kommer jag tillbaka till dig. Idag? Ja, idag. Jag kommer lite senare. Jag ska bara åka till Skara först. Kan du fråga dem om evolutionär prutthistoria? Ja, alltså den här fislukten är verkligen något att gå till botten med, tycker jag. Om det luktar så här i en förpackning, hur luktar det då i en fabrik? Mot fabriken i Skara! Jag är på Scanfabriken i Skara. Nej, HK Scanfabriken i Skara. Det var ju det jag menade. Med dig, Hans. Yes. Och du har jobbat här i 100 år. Nej, 30. Det var det jag menade. Om 3 veckor. Grattis. Tack. Jubileum. Jajamän. Blir det någon klocka då? Nej, det har jag redan fått. Guld eller? 25. Nej, jag valde en kamera istället. Nu ska ju vi ta reda på hur mamma Skal köttbullar tillverkas. Då har du verkligen kommit till rätt ställe. Tack! Då ska du visa mig processen. Jajamän. Var börjar vi? Följ med Sofia. Vi går iväg. Titta här nu. Köttfärs. Vi blandar i potatis i våra köttbullar. Nu är det här köttbitar mer. Mm, som vi mixar så det blir en köttfärs. Potatisen har vi ju för bindningens skull. Just det. Och allergener. Ja, alltså gluten, laktos. Ägg. Mjölkprotein. Så ägg. Då är potatisen bättre ersättare. Yes. Jag fattar. Smart ju. För när man gör den hemma kanske det är så här sörbröd, ägg, grädde. Men det går ju att göra hemma. Har man lite kokt potatis hemma så kan man blanda ut. Det blir mer köttbullar. Nu kommer det köttet. En och mix. Potatis. Och potatis. Och kryddor. Kryddor kommer sen. Det kommer sen. Mm. Det är nyttigt också att veta vad man äter och hur det går till. Typ. Ja, ja. Alltså jag uppskattar att se det. Ja. Ja. Och svenska råvaror. Svenskt kött. Svensk potatis. Svensk potatis? Yes. Det är bra. Nu rullar vi bollarna. Yes. Här har vi en maskin som rullar köttbullarna. Klickar ut och så lägger det i små klickar. Finns det 2 sådana här? Ja, typ. Där inne? Där inne, ja. Fast det är ganska många sådana. De hinner så här, klick. Ja, klick. Och så ner. Och vad är det här? Det här är en fritös.
Fritös. Fritös. Vi friterar våra köttbullar. Det hade du inte koll på. Nej. Nej, kom nu så går vi bort och kolla. Friterar vi köttbullar? Och varför friterar vi köttbullar då? Ja, varför då? Alltså, det är ju en smak. Men åker de ner i olja? Jajamän. Va? Mm. Så friterar man dem. Och så gör vi dem klara i varmluft. Jag visste inte. Jag ska visa henne. Alltså, för en köttbulle ska bli så rund och fin som möjligt. Ja. Så får man ju en, i fritösen just en liten dusch. Det är därför man inte behöver tillsätta så mycket fett igen. Nej. Utan nej. Den släpper ifrån sig. Den släpper ifrån sig. Du gillar ju brända köttbullar. Ja. Men det är ju inte alla. Nej. Så därför så sätter vi den färgen så får man bränna själv. Ja, för den är inte helt klar. Nej. Friteringen är för formen. Sen varmluft för att göra den färdig. Yes. Nu har de varit inne i varmluftsugnen. Yes. Jag gissar bara, men ja, du gjorde jag det. Försöker lära mig. Titta här nu. Här är köttbullarna klara. Vilken vacker tallrik ja. Du valde. Ja, absolut. Här är de perfekta. Nej du Hasse, till och med Filip hade ju tyckt att de här var för mesiga. Vi kyler ner dem till 0 grader och paketerar. Vill du smaka? Ja. Säg inte nu. Ska du också smaka? Nej, jag vågar inte ta med skäggskyddet. Visst är det helt fantastiskt? Jag tar med den ut så. Ta med den på vägen. Här paketerar vi köttbullarna. Ja, de kommer här. Här uppe ja. Så har vi en vågskål som väger köttbullarna. De vägs perfekt. Nu kör vi 350 gram. Det här känner man ju igen. Ja. Vi går vidare. Ja. Det här är en metalldetektor. Metalldetektor? Yes. Vi kollar metall. Vad händer om det skulle vara metall i? Då puttas den ut. Yes. Och så kollar vi paketet och ser vad det är, om vi hittar något då. Ja. Är det vanligt att det händer? Nej. Här har vi en checkbox. Vi vill ju inte att någon kund ska få mindre än 350 gram. Men gärna mer kanske? Det är alltid mer. Ja. Det ser du mer. Där. Ja. Alltid mer. Du sa precis innan vi började rulla här, du bara, det här är hemliga rummet. Jajamän. Mammas köttbullar börjar här. Okej. Oj! Våran rejäl punkt, hemliga kryddblandning som levereras, det är våran kryddburk va? Men vem har kommit på kryddblandningen? Mamma Skan? Nej, Mamma Skan är ju ett varumärke va? Jag trodde verkligen var mamma liksom. Mm. Evy heter hon. Hon finns på riktigt? Jajamän. Men det är inte Evys kryddblandning? Jo, det är Evys kryddblandning som ju heter Mamma Skan. Ja. Yes. Får kan du avsäga någon mer spännande krydda som är lite otippad? Nej. Här avslöjar vi ingenting. Det luktar väldigt gott men... Ja, det är så det är. Var är vi nu, Hasse? I vårt provkök. Provkök? Yes. Det låter så lyxigt att ha provkök. Ja, det är det. Kolla grillen. Jag menar, jag ser ju, snälla. Hänger du här mycket eller? Nej. Nej. Varje gång jag köper en sån här, då gör jag lite så här. Varför det? För att det ska visa dig. Vad menar du? Det kommer en så här prutt lukt. Nej, det är lök. Alltså nu försvann det ju. Ja. Nu luftades den ju. Men... Kolla nu, jag öppnar igen till här. Alltså. Nej. Men nu gjorde du det på ett så här proffsätt så att det försvann jättesnabbt. Alltså, vi har torkad lök i. Och det blir en svaveloxid som blir utav... Som blir då av... Svaveloxid? Ja. Av löken? Ja. Lägger du in mat i en matlåda hemma och öppnar den efter ett tag, då får du också en speciell doft. Vad har med löken att göra? Det har med löken att göra. Mm. Jag gillar ju hård stekyta. Ja. Bränt så här lite farligt. Yes. Och vad gillar du? Jag med. Gör du det? Mm. Och jag visste att jag... Första gången jag såg dig så visste jag att det här är Hasse. Han gillar också som jag. Vad gör du nu? Skriver ditt namn, men jag fick slut på stekyta.
Och ett hjärta. Ja, tack. Känner du dig? Nej. Är du blyg? Nej, inte det minsta. Nej, det är bra. Mm. Du, medan de här steker här nu va? Så ska jag visa en sak. Nej, ja. Vad är det nu då i rockärmen då? Jag vill bara visa hur länge vi har hållit på med det här. Vänta. Det här är ett recept. Är det här original? Yes. Men du kan inte stå så här vid oset. Jo då. Du ska inte det här bevaras i en sån här kub med luftfuktighet. Ja, jag gör det. 53. Handskrivet med blyerts. Av mamma. Av mamma. Oss. Precis. Här börjar det. Lök. Socker. Mjölk. Peppar. Salt. Skorpmjöl på den tiden. Potatis. Vete. Tall. Soja. Ister. Vet du vad man gjorde med de här sen? Då la man dem i en burk. Alltså konserv. Sås och konserv. Alltså jag ska inte grimasera. Det är bara en annan tid för mig. Ja, alltså, du vet, jag men ju, det var så man gjorde. Jag är van vid det här. Alltså det var ju då vi inte kunde göra kylda köttbullar. Då vi inte kunde göra frysta köttbullar. För det fanns inte den... Nej, det var en konservtid i Sverige. Saknar konservtider. Ah, gör du. Skriv en kommentar. Så, nu börjar mina och kännas rätt. Jaha. Men jag är inte klar, vet du. Jag vill inte ha det här ljusbruna på någon sida, du vet. Aha. Du tänker så. Ska vi äta i hundskål igen? Ska vi ha på en tallrik? Jag tar gärna tallrik. Ja, bara för värdighetens skull. Jag tror vi tar rostfritt stål, va? Nej, vad ska jag? Den var jättefin. Tupperware party med tjejerna. Har jag sagt att jag gillar dig? Ja, du gjorde ett hjärta förut. Gillar du mig, ja, eller? Ja. Jag är faktiskt bördig från Västergötland också. Ja, precis. Det är därför. Jag är en gift man. Nej, men! Hasse! Brända klubben. Smaktest. Dina är lite mildare. Mina är lite kaxigare så här. Oj, vi går på högstadiet och vi är inte rädda för bränt. Ska vi börja med din? Mm, hej på dig. Tja. Mm. Så bra. Som den ska smaka. Ja, alltså absolut, men... Boing. Mm, nu! Okej, ja. Mina dina bäst. Tack! Mm. Mm. Nu har du lärt ett och annat här idag. Det trodde du inte. Tack. Hasse. Hans. Ja. H som i Håkoskan. A som i... Skitsamma. Hasse var verkligen som en mamma Skans köttbulle i mänsklig form på något sätt. Krispig och spännande på utsidan. Varm och gosig på insidan. Hasse är verkligen en hjälte för mig. Hej. Hej. Har inte du lämnat köksön? Jo, jag kom säg jag tillbaks. Åkte till Skara. Jo, det har jag. Du har det. Du kunde ge upp någonting. Jag är expert på detta. Kör du vattnet först? Ja, jag är expert på detta. Får jag smaka på styrkan? Gud vad... Säg till mig att du inte smakar både lätt och stark. Förlåt. Det var verkligen stark och svag. Mm, visa mig hur stark du är. Varför pruttar han? Men det är inte som du tror. Okej. Okay. Det är alltså riktig lökar i. Och så är det kött här i, okej? Okay? Löken och kötten, de får en liten så här, en liten gnista mellan sig. Vet du vad svavel är? Vet du vad svavelförening är? Svavel, ja. Vet du fan vad svavelförening är? Svavel, få svavel. Har du föreningstillstånd? Svavelföreningen är det som kan lukta illa. Jag hänger inte med. De förpackas direkt med? Efter okay, de är klara. Och då kan det vara lite när du öppnar hemma i ditt kök att det kommer en liten svavelföreningslukt. Nu är det förhör, vad händer? Förlåt, du har tappat vårt bär. Jag ångrar att jag så hämtat utfärdig och nyanserad förklaring. Precis, du slutade ju lyssna halvvägs. Ja. I och med, det är riktig lök där. Och lök och kött har en dysfunktionell relation. Så uppstår en kemisk reaktion mellan dem. Som resulterar i en svavelförening. Antagligen är det då svavelföreningen som... Inte antagligen, utan det är ju så.
Du är inte juridik nu liksom. Okay. Du behöver inte ha klausuler här. Innebär det att det är positivt att doft kommer ut för att då är löken äkta? Mm. Han är äkta, min broder. Men, nu min broder, jag respekterar också... din doft. Jag respekterar din doft, du är äkta, jag är äkta tillbaks. Nu ska vi steka lite köttbullar. Tack för att ni kom hit och kolla. Hej då! Hej hej! Och så lider alltså kärlekshistorien mellan Filip och Skans köttbullar mot sitt slut. Det känns minst sagt bitterljuvt. Jag vill inte skiljas från varken honom eller Hans. Vilka stjärnor. Vem vet vad som hade hänt om de fått mötas ansikte mot ansikte. Det hade ju blivit ett svart hål eller något säkert. Ja. Vem vet vad framtiden har att erbjuda.